Vi säger hjärtligt välkomna. Jag sitter här med Jonas Olavi, privat investerare och styrelseproffs. Välkommen! Tackar, kul att vara här. Du, du känns som en väldigt optimistisk individ mm. i allmänhet och även så i börssammanhang. Då. Mm. Och det är det jag vill hoppa rakt in i. För att det har varit en ganska händelserik vår, minst sagt. Ja. Vi såg en krasch och en återhämtning under förloppet av tre månader ungefär. Någonting som annars kanske tar tre år. Mm. Så att, det, det är ändå ganska många som känner sig lite kanske chockade över det snabba händelseförloppet. Mm. Och rätt många är kvar i en ganska pessimistisk syn på framtiden. Kanske med all rätt men kanske inte heller. Och det är det jag tänker vi ska diskutera lite. Mm. För någonstans så befinner vi oss i ett läge där det är väldigt många människor som är arbetslösa. Både i Sverige, men också i USA och globalt. Mm. Kanske temporärt i väldigt stor utsträckning, men det är svårt att ännu avgöra. Mm. Och sen så vet vi att vinsterna kommer att bli ganska tuffa för bolagen. Ändå stiger börsen. Är det rimligt för dig, eller vad säger du? Ja, jag skulle säga att det är rimligt. Och det beror ju på att vi härbärgerar den här enorma nedgången som vi har, då, recession som det faktiskt är frågan om genom centralbankernas och de folkvaldas stöd. Mm. Och det är det här som är den springande punkten för börsen. Där för börsen går ner av två anledningar. Störning i betalningssystemet eller att man antar att det blir en recession framöver. Och recession kan man ju möta på olika sätt. då till exempel genom att skapa incitament för företag att anställa. Man kan ändra lagar man kan tillföra pengar till ekonomin. Och det är precis det här som man gör då, och har gjort. Då. och Man har gjort det annars. Det har aldrig funnits så mycket pengar i systemet. och Det är det som, är det som börsen ska gå på. Ja. Därför då kommer inte så många bolag att gå i sönder. Då. Jag förstår att väldigt många är oroliga. Och med all rätt, det är det väldigt osäkert. Därute. Många kommer säkert bli av med jobbet. Men börsen räknar ju åtminstone 6-9 månader framåt. Så att börsen ligger ju redan vid årsskiftet 2020-2021 och våren nästa år. Då. Och det känns som att det är väldigt långt fram. Då. så att Jag tycker att den här uppgången den är fullt motiverad givet det stödpaket som, som har sköljt över marknaderna. Ja, verkligen. Men de är ju också så enorma. Och man undrar ju hur länge kan det pågå. Nu vill jag minnas ish att de stimulanser och de stimulanser vi har fått från regeringar de är uppe på hiskliga nivåer. Vi pratar ju nästan 15-20 av totala globala BNP mm. under förloppet av tre månader. Ja. Hur länge till kan det där pågå? Länge, skulle jag säga. Därför att ja. Det är jätteenkelt för centralbankerna att dra tillbaka likviditeten igen och liksom riva de här på pengarna som man nu trycker fram. Då. Och det innebär också att då kan de kan flexa musklerna så mycket, mycket mer. Vad ECB till exempel har gjort är att garantera underskott i alla medlemsstater fram till 2021. Menar, hur ska du tänka som politiker då? Kör! Ja. Du måste ju bli Satsan. återvald och liksom se till att det blir en kort och mild nedgång. Och vad man ska komma ihåg också att det är vi själva som har valt att det ska bli en recession. Det är vi själva som har sagt att vi ska inte mötas. Alla ska jobba hemma. Vissa länder har haft karantän på riktigt. Och liksom det är vi själva som också bestämmer när vi ska sätta igång konjunkturen. Det är därför man inte ska deppa för mycket utifrån ett börsperspektiv. Nej. Men då kommer den naturliga frågan. Kommer vi att sätta igång konjunkturen igen? För... Absolut. Men, men jag tänker också så här. Det är väldigt många nu som är arbetslösa. En del av dem kommer ju förbli arbetslösa. Mm. Initialt i alla fall. Sen kommer man försöka skapa tillbaka de här jobben och ekonomin ska komma igen. Mm. Men, men vi pratar ju arbetslöshetssiffror som vi inte har sett på väldigt lång tid. Mm. Ännu märks ju inte det vad gäller konsumtion och så, och, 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 och vid, och så vidare. Besparingarna, sparkvot och liknande, gick upp ganska initialt mycket ja. men har ju börjat komma tillbaka på normala nivåer. Men vad händer om vi nu får den här långtvarande negativa liksom, synen från privata hushåll? Så att konsumtionen stannar upp. Bedömer du att det är en risk? eller ska vi eller, Men, hoppas vi att stimulanserna får igång även konsumtionen och liknande? Man brukar säga enligt nationalekonomisk teori så tar individen beslut på eh, beslut som statsmakterna gör. Kan du se vilka beslut som statsmakten tar, regeringen, eh, Riksbanken och så vidare, så tar du ditt placeringsbeslut eh, som stöd av det. Då. Och kan du tro på att det som liksom Magdalena Andersson, och alla liksom folkvalda och även då Riksbanken säger att vi kommer att fixa det här. Vi kommer att se till att du kan vara liksom arbetslös en längre tid. Då. Likaväl i USA och andra ställen i världen är det samma sak. Då, och då behöver det inte bli den här genomkollapsen i förtroendet. Det är klart att det, när du blir om jobbet så ser du inte annat än mörker. Men ja. Men statens uppgift är ju att sätta igång hjulen igen. Då. Och då får man ju inleda med stöd. Kan du vidareutbilda dig på något sätt? och så vidare Sätta in den typen av åtgärder. Och det är något som kommer komma kanske i höst redan. Då. Mm. Så att jag tror inte på den här genomklappningen i, eh, hos konsumenten. Även om det är liksom snabb rörlig materia och man, svarar ju som man känner sig just den dagen då. och de tidningsrubriker man har läst just den dagen. Men på det hela taget så kommer du ta beslut för att du tror att statsmakterna tar hand om dig. Ja. Och det har ju alla ställt upp med en mass. Ja. Vi har aldrig någon sett en så enad syn på att vi, vi har ett virus, det sprider sig över världen, vi ska lösa det här. Ja. Den enhetliga viljan av att lösa ett problem har vi sällan skådat. Så det ska man ju verkligen ha med sig. Mm. Men, men det är också nu alla typer av politiker börjar fundera över slutnotan. Och den ser ju ut att bli ganska kraftig. Mm. Så att nu börjar man ju försiktigt rulla tillbaka stödpaket. Vi har ju, har ju sett att man har försökt här i Sverige och så får man backa lite och försöka ge tillbaka. Det kommer ju vara lite tufft åtminstone för politiker att rulla tillbaka alla typer av stimulanser. Mm. För företagen är ju inte dummare än att de försöker hitta ekonomisk Eh, kanske inte vinning är rätt ord, men de har ju alla försökt rationellt navigera genom det här klimatet. Mm. Eh, permitteringsregler, om det, under, om det underlättar för vårat bolag, då, då sitter man ju faktiskt och funderar på hur, hur kan vi nyttja det här på bästa möjliga sätt? Mm. De typerna av möjligheter kommer inte finnas i höst, eller åtminstone inte i samma utsträckning. Tror du att företagen kommer behöva tänka om då, eller är de redan rustade efter efter liksom kostnadsbas och hur de ser att intäkterna utvecklas sig kommande halvår till år? Min bedömning är att det återstår att se därför att bolagen sitter och funderar nu. Vilken mm. typ av verksamhet ska vi ha? Permitteringsstöden de, de gäller en viss tid och sen gäller de inte. Och risken finns ju att det blir en arbetslöshetsskjuts i höst. Och Det är inte så många folkvalda som vill ha det, då. Nej. även om det inte är aktuellt för Sverige just nu med val. Men i USA är det ju val till exempel. Um, så I det perspektivet så tror jag inte att man uh, liksom ska vara för orolig. Därför Nej. att Politikerna måste se till att hjälpa dem som då blir av med jobbet ja. eller förlänga permitteringsstöden. Då, så att bolagen kan driva sin verksamhet utan att sparka en massa människor och se efter när efterfrågan väl kommer tillbaka. För väldigt många bolag så har ju inte efterfrågan sjunkit, men såklart för en stor, stor del har det också sjunkit. Då, ja. Där fabriker varit stängda och så vidare. Då. USA är ju väldigt intressant i ett intressant läge just nu. Mm. Nu börjar ju alla former av valkampanjer. Trump vill väldigt gärna bli omvald givetvis. Och sen Biden vill ju givetvis... Att, att, och de kommer ju peka på det här var det som Trump gjorde fel och Trump kommer påpeka att, att det var det här som vi gjorde rätt. Mm. Så vad är dina tankar inför hösten och det val som vi kommer att se? Det, det börjar ändå få ganska mycket uppmärksamhet, tänker jag. Ja, absolut. Därför Joe Biden leder mm. opinionsundersökningarna. Demokraterna leder i båda husen i opinionsundersökningarna. De behöver bara knipa senaten. Då. Så att det kunde, skulle kunna bli ett ”grand sweep” helt enkelt där Demokraterna tar alla tre posterna. Då. Och sen gäller det att rensa ut domare allt eftersom. Nu har ju domarna varit lite olydiga utifrån ett republikanskt perspektiv och ja. röstat mer på demokratiskt lagda eh, förslag då, och inte de här förslagen som, som Trump har försökt eh, liksom, få igenom. Så, Men man för brukar börsen... ju säga att liksom, Trump är ju den som är vänlig för börsen. Då. Ja. Och det kan ju ligga någonting i det. Samtidigt så är han ju en person som bedriver en väldigt, väldigt oortodox eh, politik, om vi ska vara artiga. Samtidigt så kanske inte jag, Joe Biden är ett jättestarkt kort. Han är ju till åren kommen också. Han visar ju liksom lite svaga tendenser som Trump som är kanske lite yngre i just det, det ja. perspektivet, och utnyttjar allt vad han kan. Då. Mm. så att Båda kommer ju framstå som idioter då, yeah. när, när man väl går igång. Då. Men om marknaden spelar på att Trump kommer vinna så pekar ju inte opinionsbilden nu på att marknaden har rätt. Nej. Men marknaden kan ju ha rätt. Då. Man kan ju betta, då, om det nu är det man vill då, att Trump ska bli vald, och därför så faller inte börsen. Men det skulle kunna bli en issue här under hösten. Att, oj, Joe Biden kanske vinner. här. Då. Och då kommer massa sektorer få det tuffare och höjda skatter här och där. och så vidare. Mm. Men samtidigt... för Du har ju också hela den här handelskonflikten med Kina. Den har ju bubblat upp här lite i veckan. Och... Eh, och Det är ju någonting som Trump har dragit igång. Eh, och, och allt där. Nu börjar de, ju, de pratar ju om att de börjar komma till lösningar och så vidare. Men hur tänker du att det där kommer att spela ut sig? Då? Har det någon funktion i själva valet? Och, eh, vad är det som kommer att avgöra huruvida Trump faktiskt får behålla positionen eller inte? Tror fas att fas avtalen är ju på sätt och vis på G. Ja. Eh, Kina köper nödvändiga varor som de behöver. Och inte så mycket mer. Då. Fas 2 ja. och fas 3 har ju inte kommit igång än och det är det, de, det är som är de tuffa punkterna. Då. Ja. Konkurrens, eh, misstanken om att de stjäl teknologi och så vidare. Och, så vidare. Ja. Eh, och det är inte helt lätt att bevisa och för kineserna att motbevisa att ja, men vi gör ju faktiskt alla de här grejerna. Då. Ja. Så eh, det återstår att se. Och det är klart att han skulle, Trump då, skulle kunna komma med en grandlösning, lösning, men det verkar givet ställningstagandet just nu som om det inte kommer att hända. Jag mm. tror att kineserna sitter och kollar på Joe Biden-siffrorna nu då, mm. och tänker hm, perfekt. Ja. För att För De har ingen anledning att skynda. De, man brukar säga att de har ett tusenårigt perspektiv. Det ja, har de ju inte. Därför Xi Jinping han, han han kommer inte bli tusen år, men han kommer i alla fall vilja driva ja. liksom, Kina till att bli den här stormakten. Då. Och det här polariseringen mellan Kina och USA den kommer fortsätta. Den har lika stort stöd i de demokratiska kretsarna, ska man komma ihåg, mm. som i de republikanska. Så det här är ingen issue som valet löser, utan det kommer fortsätta. Sen kanske man har en annan man artikulerar på lite annat sätt och inte hotar folk. Exakt, Trump är ju en väldigt... Uh, han är ju den karaktären han är ja. och, och han för ju den retoriken han gör. Den kommer vi förmodligen undgå om han nu inte blir omvald. Ja, historiskt har ju Demokraterna varit mer pro-Kina än vad Republikanerna har varit. Ja, det har de, men samtidigt så är det ett brett stöd för ja det här med att man måste sätta hårt mot hårt med Kina och det kommer ju bli en tvåfald värld, till exempel inom teknik då, där du måste välja antingen de amerikanska operatörsleverantörerna eller Ericsson, Nokia eller så får du välja Huawei. Du kan inte blanda Nej. till exempel. Och det finns flera andra sådana exempel där kineserna kommer behövas väljas bort av politiska anledningar. Då. Och menar, hela västvärlden är ju oroliga för den kinesiska dominansen. Att Kina passar på att ta för sig. Och liksom de passar på när det är marknadsekonomi i andra länder. Men de har egentligen ett, liksom ett, ett annat mål med det här. Då, att lägga världen under sig. och Så är misstanken ja. då. Och Kina förstår ju inte alls det här och tycker att det här är ju bara är smutskastning. Och liksom, ja, det kommer fortsätta även efter valet. Då. Ja. Men liksom, Trots allt det här... Det är en ökad arbetslöshet, oro för handelskrig, om val i USA. Ändå har du en positiv inställning till börsen. Hur ja. liksom, navigerar du i det här klimatet? Ja, men jag är pro aktier. Generellt sett tycker man ska ha en övervikt. Eh, faktiskt ja. I sin allokering. Så är du en 50-50-kund så kanske du ska ha 60-40 ja. aktier, räntor. Då. Eh, jag eh, är ju aktiv nu för att jag kan vara det. När jag var fondförvaltare kunde jag inte vara det. Eh, nu har jag möjlighet att ta dagsbeslut om jag skulle vilja. Då. Och jag vill ju egentligen inte göra det. Jag vill ju köpa ett, en aktie som går upp jättemycket som jag inte behöver titta på så jag kan spela golf. Men ja. den här marknaden gör ju att jag måste vara lite mer alert. Då. Ah, okay. och jag handlar ju ganska aktivt över dagen eh, från tid till annan då. och försöker ta liksom, de momentum case som jag hittar. Därför det är ju min melodi då, att eh, titta på momentum. Och det funkar väldigt bra. under Det funkar bra under, funkar bra under uppgången. Så att den Strategin då med momentumaktier, eh, <coughs> bolag som ökar sina vinster över tiden eh, slår marknadsförväntningar, belönas med stigande vinstestimat och stigande riktkurs och ser tekniskt sett starka ut. Då. Får man ihop de fem variablerna, ja. då har du ett bra momentum-case. Det funkar på alla marknader globalt sett. Då. Mm. Om man är I USA då är det bara att köpa techbolagen då och ligga lång där så inte bry sig om att de kostar jättemycket mycket dollar och p talen är jättehöga. Utan det är bara att hänga med. Då. Därför diskonteringsfaktorn har gått ner därför att räntan har parkerat sig på noll. Då. Ja. Och så länge den förblir där nere så värderingarna är inte det primära. Nej, och tit yes. tittar du på ett utslätat eh, p, mått då, Chile p eller p 10 där du tar tioårssnittet och rullar det så är inte värderingarna chockhöga. Däremot om du tittar på tolv månader framåt så ser de jätteknasiga ut. De är jättehöga. Men det beror ju på att eh, vinsterna kommer gå ner. Å andra sidan så kommer det bli en Liksom en lågpunkt som vi snart kommer att möta högre försäljningstal. Så snart kommer det att se jättebra ut och då kommer P talen gå ner. Då. Ja, just det. Ja. Men som sagt det ligger längre fram då. så att nu får man leva med att P talen är höga. Så när man då rekommenderar sälj utifrån värderingsperspektiv så tycker jag att man går lite bet på den miljö som marknaden är inne i nu och bör utnyttja under den här tiden. för Den kommer inte att vara för evigt. tänker jag. Den här obotliga optimismen som vi ser nu i, liksom i närtid, eller vad tänker du? Ja, delvis så. För det, för det, är ändå, det finns ju ändå en, en väldigt kraftig optimism i, i börsen bara sett till den extrema återhämtning vi haft, styrt av eh, centralbanksstimulanser. Mm. Och så länge, så länge marknaden känner att eh, Fed liksom ha, håller ryggen och liksom fixar det här, mm. då kommer ju den här optimismen fortsätta vara, antar jag. Men Absolut. det är så fort som 2018 när, vi, när de började hinta om att nu ska vi rulla tillbaka, då tog det ju sig en, en, en bit ner. Mm. Vad man ska komma ihåg är att den här uppgången den har varit privatkunders, privatinvesterares uppgång. Ja. Inte institutionella investerares. Och då kan man ju fundera, varför har inte Insta gått in då? De har haft mycket kassa, de har haft en defensiv hållning hållit sig i det defensiva hörnet vad gäller bolagsval och gjort ganska lite. då. Det märker jag när jag kör min på och vi frågar fondförvaltare. De har liksom, liksom kommit in i de där kärninnehaven och så gör man ingenting på ytterändan där privatinvesterare ofta finns med. då. Och då är ju frågan här. Då, varför är de inte med? Och när kommer de börja delta? då? Om det är så att marknaden har fel då. och de har rätt. Yeah. Det kan ju vara så. Men jag tror inte det. Utan jag tror att de har tagit besluten utifrån ett karriärövervägande. Mm. Därför, och liksom under den här intensiva perioden när osäkerheten är monumental och sitta och handla jättekonstiga småbolag är ingenting som chefen kommer att tycka är så smart. idé. Då, mm. utan då får du problem utifrån det perspektivet, trovärdighetsperspektivet. Perspektiv. men det hade kanske varit bra om man var lite mer, mer på bettet där och handlade i de aktier som faktiskt studsade upp sen. Då. Ja. Och det var ju Många av dem var framgångsrika in till februari i toppen. Det är de som har liksom hämtat sig mest, också då. exklusive fastighetsbolagen som ju var en av de starkast drivande sektorerna som inte riktigt har kommit med i den här studsen uppåt. Då. Så Min konklusion är att jag tror att när man nu ser att PMI och annat börjar vända uppåt från låga nivåer så är det liksom baseffektsnivåer. Så man ska inte tolka siffran som att kommer det upp över 50, ja men tillväxt då? Nej, det ser inte bara lika dåligt. dåligt ut längre. Ja, det ser inte lika mörkt ut, det vill säga ljusmörkt ut. Ja. <laughs> <laughs> men men liksom Mycket av den här bekräftelsedatan kommer ju bli bättre. och Jag tror att under rapportperioden som vi snart är inne i då så kommer många bolag säga att Ja, förmodligen så är det värsta bakom oss vi märker en lite ökad uh, affärsaktivitet. Mm. Men vi kan inte ge några prognoser framöver, kommer de sig och säga. Då. Ja. Men de kan inte längre säga att det är som under nedstängningen ingen fick göra affärer. Då. Mm. Utan, okay, vi, gör, vi säljer lite skruvar och muttrar och sånt. Så de ja, var, var, varför ger de inga prognoser framåt? Då? Det är ju mycket av tradition bara i Sverige att vi inte har ja, den... Politisk korrekthet är ett enkelt svar. Därför att många nyttjar ju de stöd som regeringen har beslutat om. Ja, och det är osäkert hur vidare de vill Ja, och jag menar, du vet inte så mycket om framtiden. Ja. Så det går inte att stå där och bassonera. ut att nu har det vänt och så kanske dina konkurrenter ja. går upp, men inte ditt eget bolag. Så det finns ingen anledning, så att säga. Men, men den, den har ändå blivit ganska påtaglig under den här nedgången. Vi har fått ganska lite guidning från bolagen själva ja. beroende på att det har varit osäkert. Ja. Men jag tänker för dig nu som också har börjat arbeta mer aktivt i styrelse. Mm. Den här typen av guidningar finns ju internt i bolagen. Man måste ju ha en bild framåt. Mm. Hur ska vi klara det här året? Hur ska vi sikta på nästa år? Varför sipprar inte den typen av information ut i marknaden? Är man för orolig för att ge för mycket hopp? Eller är man rädd för att marknaden tar för mycket fasta på vad man säger? Jag tror att många lyssnar ju på makroekonomerna på bankerna till exempel. Vad är det för miljö vi går in i? Och så. Och rådande är väl att ja, under en nedstängning och den svenska strategin att försöka plana ut kurvan. Då. Mm. Att till slut så kommer den ju plana ut när folk inte träffas så mycket. Då. Vi tänker smittspridningen. Ja, eller? precis. av ja, covid-19. Ehm, vad händer sen då? Jo, man tillför kapacitet i sjukhusen. då. Och sen så vågar man då öppna upp ekonomierna ja. mer än i Sverige. då, Andra länder gör det. Och då kommer du få en återgång, en uppgång igen då. Men då har du tillfört kapacitet i sjukvården. Mm. Dessutom så har du kommit fram ett antal um, antiinflammatoriska så inte, vaccin, inte vacciner, men... utan hjälpmediciner. Då, bromsmediciner som gör att du faktiskt kan överleva även när du är som mest infekterad, när du blir inflammerad i lungorna. Då. För ja. Den här sätter sig väldigt djupt ner i lungorna då. och då funkar inte syresättningen. Då. Mm. Men det finns nu medel som hjälper till mot det och någon gång där borta så kommer vi ha ett vaccin. Ja. Så att Jag tror att alla tänker på ungefär samma sätt. att okay, du Liksom nedstängning, utplaning av kurvan. Ja. Och sen så förhoppningsvis dippar den lite igen. Ja, då vågar vi öppna upp ekonomin. Då kommer nästa kurva uppåt då. Mm. Men där du har bättre beredskap med liksom, maskiner på sjukhus och så vidare. Då. Och, vi och då kommer du klara det. Och då är vi ändå närmare ett vaccin. Ja. Och det finns över 70 stycken aktiva forskningsuppdrag på olika typer av vaccinkandidater. AstraZeneca har en till exempel eh, som jag tycker verkar potent. Moderna i USA har en som är väldigt potent verkar som. Um, och rätt som det så har vi ett vaccin där. Mm. Sen, om det kommer före eller efter årsskiftet det spelar inte så stor roll. men Det är det jag tror att bolagen resonerar kring. Att ungefär den cykeln kommer vi ha. Då, mm. och då kan man se an framtiden. lite igen då. Dels I Sverige måste du veta hur det funkar med permitteringsstöden. Då. Kommer det att förlängas eller inte? Annars måste du ta ett beslut utifrån ditt efterfrågeläge. Och det blir väldigt intressant att se vilka branscher som har drabbats hårdast på riktigt. riktigt och vilka har klarat sig ganska okej okay då. Ja. Um, Vad är din tanke där? Vad tror du? Jag tror att ganska många har klarat sig okej okay om vi då bortser från liksom, hotell, butiker och, liksom, och ja, restaurang. Så här. Eller ja, restaurang också. Man ska inte underskatta den ganska tidiga sommar vi ändå har sett. Nej, precis. Men en restaurang är en ganska kapitalsnål verksamhet, du måste jag ha inredning och så och så ja. måste du ha personal och kock och sådär. Men det är ganska lätt att, att sätta igång igen då. Ja. Så att det är inte så viktigt utifrån samhällsekonomiskt perspektiv och många av de som jobbar i hotell och restaurang är ju lite yngre och lägre löner också så de, det ger inte den typen av effekt på den ekonomiska utvecklingen. I USA så är det ju oljearbetarna i Texas. Blir mm. de av med jobbet, ja då försvinner en stor del av de här äh, dricksen och, och så vidare i och, Texas och, och, och så och slår ju mycket hårdare. och liksom, IT... IT-undret i Silicon Valley, om de skulle bli av med jobbet, det slår ju såklart jättehårt för de höga löner och så vidare. Där verkar det ju tvärtom. Vara, ja, de har ju gått fantastiskt. har liksom gått jättebra istället för dem, många av dem. Så att det finns en värld där jag ändå tycker ja. att placerarna har tagit hänsyn till det och förstått vilka sektorer där det finns mer osäkerhet än annars. Då. Sen de som är mest drabbade, jag tänker på klädhandel, resenäring, hotellnäring. Det är väl de som också kommer tillhöra de främsta vinnarna. För de är mest att återhämta. Sett ur ett börskursperspektiv. Precis, precis. Men är det för tidigt att anta att de kommer? För nu har vi ändå sett en del av flygbolagen och liknande. De har ju återhämtat sig från absolut låga nivåer eller från absolut lägsta. Men det är fortfarande en bra bit kvar. Och, och, och Går det ens att anta att vi kommer att komma tillbaka till normalläge. Det, det kan ju ta jättelång tid. För vi är så många är sugna på resa kanske november december, men det är nog väldigt många som också kommer vara ganska avvaktande. Det tror jag också och jag tror att det kommer vara avvaktande tills vi har ett vaccin ja. som är tillgängligt för alla och möjligt för alla att ta. Då, ja. då kan du då. kanske lägga i det. Om du ska till ett land där du ändå måste ta någon spruta, då kanske du tar den vaccinsprutan också för att du kommer sitta i ett flygplan och du är på, eh, i ett land där det kanske är högre sjukdomstal och då måste du vara försiktig med din, dig och din familj och hälsan. Så innan det är på plats så tror jag inte suget kommer att vara så stort. Man kommer att semestra i fjällen eh, ja. så mycket man kan och, eh, nu är det svenska skärgården och kusterna och kanske vandringslederna som, mm. som eh, kommer att vara i, i den här sommaren. Då. Ja. Men, men förr eller senare kommer vi nog vilja återgå. Det är rätt många som är nog ganska sugna på att ut och resa. Sverige är ju ganska duktiga på att just turista mm. utomlands. Mm. Ja, men, men just 2020, och det vet vi ju redan, det vet ju flygbolagen också redan, att det är ett förlorat år. Mm. Det är frågan om 2021 kan bli året de tar igen mm. eller om det dröjer till 2022-2023. Mm. Men det beror som sagt helt på tillgången till ett vaccin och ja. i bästa fall så finns den ju distribuerad och klar för alla att ta till nästa sommar. Då, ja. och då kommer den liksom, näringen att, att lyftas. Då, för då kan du ju snabbt få hjälp och ett vaccin dödar eh, liksom. det är onda. Men om, om vi ska försöka summera lite. Börsen har ju ändå gjort en fantastisk återhämtning och det, mm. det gör ju att det är otroligt intressant att följa. Vi är inte riktigt på plus från årsskiftet sett. Men vad, vad tror du om du skulle våga dig på att gissa? Tror du att börssommaren och hösten kommer att vara fylld av eh, optimism i marknaden, alltså på börsen? Eller tror du att det kommer att vara en period där vi får se en osäkerhet, konsolidering? Eller tror du att det blir en ytterligare våg neråt av börshärdsmälta igen? De största riskerna skulle vara totala nedstängningar igen. Då ja. förlängs det ytterligare sex månader med återhämtning. Då måste centralbankerna ytterligare se till att det finns pengar i maskineriet. Då. Jag tror inte, givet det jag liksom läser och själv funderar på att man kommer ta till så drakoniska åtgärder igen. Då. Mm. Och det innebär att den här underhållningsindustrin som börsen är inne i, där vi kommer att titta på ett parodiskt... Presidentval i USA där två töntar kommer att slåss mot varandra. Ursäkta ja. min <laughs> franska. Eh, och handelskrig med kineser, kanske ryssarna kommer in i debatten. Nordkorea verkar inte lira eh, nu Nej. heller. Så det finns mycket sådana skrämmysslingar som skulle kunna ställa till det och skapa rekyler. Men jag tror att den botten vi har i mars är lågpunkten på grund av centralbankerna. Mm. Och tror man på det, då ska man ju ta försvagningstillfällena som tillfällen att köpa aktier. Ja. Och sen när allting känns... Bara, åh, hela portföljen går i, liksom, grönt och det ser jättekul ut. Skala ner lite grann. Ja. Ta det lugnt. Det, det kommer inte gå i den tangentens riktning. Det är omöjligt mm. att tänka sig. Då. Och jag menar, den, den overshooting vi fick fram till februari de var ju för överdriven. Då. Ja kan jag tycka. Så att normalisering, vi kanske står på ungefär samma nivå men under den här perioden så kommer det finnas ganska tydliga upp och nedgångar som går att utnyttja. Då. Och det gör man till exempel på er plattform, eller ja. hur? Ja, absolut. Ja. Ja, men det är bra. Ge åtminstone en viss karta för börs, sommar och höst. Det finns en del orosmoln, givetvis, men de globala ledarna de har en enad syn på att det här ska lösas mm. och det är till vilket pris som helst. Exakt. Och så länge den tron finns i marknaden så kommer det finnas en optimism. Så. Och sen lite som du var inne på att det är väldigt mycket styrt än så länge av privatsparare som har varit väldigt duktiga på att agera snabbt och köpa. Absolut, fantastiska. Och, och alla de institutionella placerare, fondförvaltare, stiftelser och liknande. De är fortfarande lite vid sidlinjen. Mm är nog ganska sugna på att kliva in. Absolut. Och kommer nog också ta många tillfällen när det blir lite små dippar. Mm, det tror jag definitivt. Och um, det är som sagt övervägarna Gjorde du borta i mars dippen var inte med i uppgången. Um, då har du alla konkurrenterna som flåsar i nacken. De får ja. inte göra så mycket sämre än vad alla andra gör, så det gäller ju åtminstone att komma upp i paritet i dem då. Just det. Och då får du ha en lite mer optimistisk syn då att centralbankerna och de folkvalda är där whatever it takes. Då. Mm. Tror du inte på det, då ska du ha en försiktig inställning till börsen. Så. Ja. Jonas Olavi, stort tack för att du kunde vara med här och gästa oss. Tack, jätteroligt att jag fick komma.